Hallå YouTube! Och välkomna till en Frida-special här på Då var det lördag. Ja. Vi har ju funderat och pratat lite grann om att vi kanske ska vidga våra vyer lite grann och grena ut och annat än lördagsölen. Ja. Och då tänkte vi att men vi kör så här, vi testar grejer. Det kan vara stark mat, det kan vara hoppa bungee jump, det kan vara vad som helst. Absolut. Och otroligt nog så väljer vi att börja med vaxning. Yes. Så då var det lördag, testar vaxning. Så häng med på det här nu så ska vi fan se hur det här går. Fy fan. Som jag sa igår på lilla teasern är att ni kommer säkert skratta och sen ni får ont. Och för oss så kommer bara göra det ont. Jävligt ont. Oh. Och tänk nu på det här att alkohol får en att göra dumma saker. Här har ni ett levande bevis på det. Och det här är inget så här inövat eller någonting. Det här är verkligen direkt här och nu. Ja, för helvete. Fan, ska vi se hur det här går. Fan, upp och ner. Jag såg det. Vänd på den. Jag såg det. Ja. Du hör nu att nu är vi nervösa. Nej. Ja, jag får titta där. Ja, det här kommer att göra... Alltså, det här kommer att... Varför gör man sånt här? Jag vet inte, Daniel. Alltså, vi är ju... Vi är spådare. Och vi säger så här redan nu. På den här videon så vill vi ha tummar upp från allihopa som tittar. Och gärna fler och likes. För det som är likes, det som är konstiga grejer kanske vi gör. Absolut, så det är upp till er. För att det heller aldrig blir någon mer vaxning, det kan jag lova er. Vad såg vi nu om det här? Skulle den uppifrån här nu? Nerifrån och upp, ja. Och jag är en gentleman av mig. Så att jag gör så här, att jag låter min kollega gå först. Fy fan. Så att ge folket vad de har nu för den. Ja, ska jag försöka med det här? Jag kallsvettas så inåt helsike själv. Han är i slutet bredvid oss så hade odören varit åt helvete. Au! Det var inte så farlig reaktion ändå som jag trodde. Och så nu skrattar jag för att jag är själv jävligt nervös. Jävlar vad kallt det blir, kan jag säga. För att jag gjorde så att jag lät han gå först för att det inte skulle bli så jävla jobbigt för mig själv. Bakom oss förresten ser ni våran, ni känner igen någon från 10 videos här. Fan, det är våran gode vän T.E. Och nu är det min tur. Det var fan lite bedövat. Jag ska göra så här också. Jag ska sätta fast nummer 2 här. Ja, det där på bra sidan här. Det ligger bra att göra det direkt där. Som. Och det ser till att den sitter som. Fan också. Fan, du ska åka hela vägen i kameran. Ja. Är du nervös eller? En aningens. Men jag säger så här. Scenen är din. Va? Scenen är din. Ja, tack så mycket. Nu ska vi se. Jag sätter fast den ordentligt här nere också. Jag såg... Bara dra. Ja, säger du som är ändrat. Nu ska vi se här. Sanningens minut. Där sitter den. En gång till. 1, 2, 3. Ja. Kolla. Ja. Här. Ah! Jag lovar att ni kommer att få se lite resultat. Vi kommer att slänga upp lite bilder på det här. Lite stillbilder på det här. Osatingen. Känner du att det har varit lite bedövat ljus på stället? Ja. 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 Eller ja. Jag har inte underkänt efter så jävla mycket än så länge. Okej. Kör vi in, Fredrik. Nummer 2. Ja, fy för helvete. Vi kan säga att vi har 10 stycken var. Ja, just det. Det kan vi också säga. Det är dubbelsidigt. Det är 20 stycken totalt. Ja, vi kör. No! Jag tror att jag vet hur tjejer känner sig någon gång. Ja. Ja. Aj, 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 och aj, aj. Lyckligtvis är det fredag. Så att vi har faktiskt, för att dämpa lite grann, har vi dratt en öl här också. Ja. Hej då. Ja, nästa man till rakning. Igen. Nej, vaxning. Ja, vaxning till mig. Som ni ser, nu sitter den. Jävligt nice här. Nej. Fan, ska vi slå vad den? Nej, det var inte riktigt där. Nu ska vi se. Jag bara drar. Då kör vi. Då. 1, 2, 3. Ja! Hoodie laddie! Satingen! Hacha, hacha, hacha.
Oh. Mismatch, mismatch. Ja, det var två. Det var fyra totalt. Så det var fyra totalt. Det är bara 18 kvar. Ja, du ser det från den tiden. Jävla snittel. Kolla. Fan vad vackert. Helvete. Ja. Sen har vi sådana här lite fina på, sån fresh wipes också. Skulle man tydligen ha. Stod det. Tar vi andra pinnet eller? Ja. Ja. Och den sitter ju som berget också verkligen. Den är lossad. Ja, det är bergsäkert. Sätter vi den där någonstans? Ja, det kan vi. Det går till den ordentligt också verkligen. Den sitter. Sätter sig på de här lorviga skankerna. Åh, jävlar, kolla. Ja, titta, nu har vi varit på bordet. Så sagt, allt det här nynnandet och sånt som ni hör, det är av ren nervositet. Det är ingen utfyllnadsmusik om ni tror det. Den man brukar stå i telefonkö. Oj, oj. Så. Ja, jag ska bara trycka lite här. Så. Sen har vi en till här. Vi kommer bli så vackra här. Vi kommer vara vackrast på stranden där. Oja, oja. Och så sagt, det är några veckor kvar på den här sommaren. Så att det kommer att se jävligt snyggt ut i shorts. Det här. Folk kommer titta på som åt. Ja. Så att, men nu kör vi vind här. Ska jag dra först den här gången bara för att... Dra du först där så hinner jag trycka till här lite. Som ni ser så sitter den jävligt nice här på sidan. Sen kör vi. Ja. Shoot. Jävlar vad det svider. Den satt ju riktigt fint. Ja, jag visste ju. Jag tror att man ska dra bägge två samtidigt kanske. Ja. Det kommer till senare. Det kommer mycket senare. Vi har ju fortfarande så sagt, vad är det nu, 17 kvar? Ja, visst. Men, ja, kör igång! Ja, jag är kör på väg. Igång. Jag är på väg. Nu kommer vi här. Se in i den där. Där är den. Vi åker. Där kunde man till och med se, se märket efteråt också till och med. Mm. Kolla vad nice det blev. Riktigt nice. Ni kommer få se resultatet sen. Och sen... Fan, tog mig iväg. Jo, där! Den är inte borta. Jag hade för ett ögonblick hoppas att jag inte hade satt den där. Där sitter det. Och så kör vi. Ja. Oh, den hördes! Yeah, Jesus i anodan. Aj, säger vi bara för denna. Ja, och den, det är märket. Det är syndes var den har suttit. Han är liksom en vormpa. Alltså man får ju mer och mer respekt för alla som gör sånt här. Och till och med de som, alltså för de, när man föder barn. Ja. Jävlar, vad ont det här. Hullar dig. Ja, nej men. Ska jag försöka dra benet lite. Nu ska jag dra med vänsterhanden. Det är inte min starka sida. Vi åker. Oh! Ronaldo slängde i väggen. Nu ska vi se här. Vi får väl nästan köra den här framme. Ja, vi får dra en i mitten också. Jag till och med så här. Nu ska vi gå verkligen ur linningen. Jag kör till och med så att det matchar lite varandra. Ja, det här kommer bli intressant. Du drar på samma bild som du har varit på. Ja. Ja. Så att jag får, jag kommer se jätteroligt för jag har en, precis en stripa emellan här. Som det kommer vara hår på. Men det kommer vara kallt längs med här och på sidorna. Så var glada inte vi går i kortbyxor på jobbet? Nej. Det... Hade vi skrämt iväg varenda gäst. Ja. Men, ja. Det, jag kör väl igång här kanske. Kör du igång så ska jag... Men du, kan, vi gör så här till och med. Kan du komma åt och dra den ena här? Så om jag drar den ena så drar den andra. Om du drar den översta så drar jag den... Samtidigt? Ja. Det ska ju fan göra ont också. Mer än vad det har gjort. Ja, vi ska bara klättra på mina här. Mm-hmm. Ja, men kör den här nu på en gång. Så. Ja, vi drar. Okej. Okay. Åh, jävlar. Då kör vi på tre. Fan, vad kladdigt det är. Ja. Ja. En, två, tre. Ah! Oh! Ah, alltså, vad kollat. Det är ju... Jävlar! Nej. Nej. Kolla.
helt för jävligt ut. Vill man bli fin får man lida pin. Ja, det är kul att vi gör det här när sommaren mer eller mindre mot sitt slut. Ja. Kommer det en fantastiskt fin vinter sen. Ja, men då kan vi ju täcka det här. Ja, men gör vi ja. Samma sak på mig eller? Ja, det ja. Gör vi. Tar du den översta, stör den understa så blir det lättare med... Ja, drar vi överst. Ja, du drar överst där. Så lite fin bild på han här också. På tre. På tre. Räknar du? Jag räknar. Ett, två, tre! Oh! Ah, den blev fin. Ah, ja. Den blev riktigt fin där. Hallå. När man drog två på en gång. Jävlar. Vad det kändes. Jag kan säga att smärttröskeln den steg till 140. Alltså jävlar med. Skål på den. Det roligt. Nu har vi faktiskt vi har fyra totalt kvar. Så att nu sanningens minut. Ja. Det var inte helt underbart. Det kan vi faktiskt. Jag säger så här. Det här är en liten skrämselgrej. Gör inte det här hemma kan jag säga. Gör inte det här typ som här pokertricks eller någonting för nej det gör ont. För nu har vi tagit benen. Nu är det armarna. Vilka jävla armar? Ja men jag har ju på armar. Ja, jag drar på andra smålbenet för det kändes. Jag går vidare till armarna nu. Vi har lite olika hårbeväckningar, jag och Daniel. Ja. Åh, fy fan. Hur ska jag säga till om jag ska hjälpa dig då? Nej, jag tror jag klarar mig. Så, nu har jag den på armarna här. Åh du, den bilden är ju god. Den bilden är ju fantastisk fin. Alltså, jag lovar dig. Alltså, svetten, det är inte för att vi har inga fönster eller någonting öppna. Utan det är verkligen för att... Ja, det är ju din och generositet. Alltså... Det är skräcken, alltså det är rädslan tror jag verkligen som bara vet, ramlar ur på orden nu. Men nu har jag den på armen i alla fall. Så drar vi den här jäken så att vi slipper det. Snyting här nu. Satan. Sickens. Oh, jävlar vilket märke det. Kolla. Så som sagt, all heder åt de tjejer som gör detta, inte dagligen kanske ska jag inte säga. Och dessutom har jag råkat komma på att jag faktiskt fått en dålig bondbränna här också. Så att det gjorde jäkligt mycket värre ont kan jag säga. Eftersom jag drog på en lite bränd, alltså... Bränd yta. Ja, en sån som riktigt röd hud. Den kommer kännas bra imorgon. Jag känner att mina ben är lite bortlånade. Ja, det är samma. Eller just då på de områdena vi har dratt. Samma här, det ser ju helt mysskjut. Nej men jag tänkte säga, jag ska köra en dubbel själv. Så att nu får Daniel ta det lite semester. Får mig osökt att tänka på en låt med Arvingarna. Men jag ska inte sjunga nu. För det, då kan det bli både hey, gone och bacon. Jag kommer dra det nästa här nu på... Så jag ser. Jag kommer dra nästa där. Det kommer att kännas kan jag säga. Vi åker. Aj. Ja. Nej, jag hade fan en kvar också. Jag tror jag fick med mig bägge två. Jo. Aj. Tack. Nu ska jag dra den som jag har på här uppe på benet och jag kommer att ställa mig upp nu. Och tro mig, ni kommer att höra det. Nu ska vi se. Jävlar, det här kommer... En, två, tre. Bara sjung ut. Vad fan ska jag dra mina då? Nu har jag lyckligtvis bara två kvar. Eller vi har båda två kvar. Jag har en liten tuss här på mitten. Att den tussen får gå där. Vad fan ska vi dra de sista, Danne? Det är roligt att jag har ju i armhålorna kvar, så sett. Men jag kommer inte lägga bägge två på armhålorna. Och den anledningen att... Han kommer krivia. Det kommer göra förbannat ont. Så att jag kommer göra så här snyggt, att jag kommer lägga den på det andra benet. Eller du, jag kommer till och med göra så här. Vården kan vi dra? Satt jag inte rätt om nu? Nej, du får göra vården. Nej. Tänkte, fan, det är helt galet. Det här är helt sjukt.
Det här är helt sjukt. Vad fan håller vi på med? Och som ni ser nu sitter han här. Och det kommer göra jäkla ont. Jo. Hur ser du för dig? Är du redo för action eller ska jag dra nu? Jag klistrar på här bara. Ja, men jag gör så här, jag drar mig nu. Jag sätter mig lite närmare så ni ser det. Så får ni med reaktionen också. Here we go. Jag har inte ens hunnit dra. Men jag ville bara sätta fast den. Ja, det här kommer göra. Det här kommer göra riktigt jäkla ont. Och så kör vi. 1, 2, 3. Det där får en censur. För att det där var det väldigt många fula ord. Många grodor som hoppar ut där. Så att det blir en riktig censur kan jag säga. Jag får ändå ställa mig isa. Fan känner för att ni ska få se min vård här. Vet ni vad? Vad han kommer göra nu? En riktig jävla dum grej. Aj. Vad är det? Där är det. Yes. Ja, nej, vi åker. 1, 2, 3. Åh, jävlar, där man inte. Så att jag kommer göra nu så att jag kommer och spandet satte sig i munnen och det var en jäsingen sur. Jag kommer att sätta den på samma ställe där också. Bara för att så att säga. Ja, det bara slå, vet du. Bara slå. Och jag får ställa mig upp lite grann också. Som ni ser här så sitter det ju jäkla fint här. Du fick det riktigt gött här. Ja, jag känner det. Och tro mig, det kommer jag känna ännu mer sen. Oj, ja. Sanna min ord. Nu ska vi se. Jo. 1, 2, 3. Åh! Jävlar! Vi har sagt att inte vi ska svära så mycket på den här kanalen, men jag känner att det här får ändå vara ett undantag, va? Jaha. Fan, är du klar? Nu är jag färdig med alla mina. Jävla svin. Nej, så får man inte säga. Han har en kvar nu. Och den tittar jag och smetar ut här nu på vården. Alltså, kolla här. Jag är så svett verkligen. Alltså ja. Det är... Den här videon kommer gå till historien. Kolla här nu. Där är den. Där är den. Kör den. 1, 2, 3. Ja, nu är vi kvar på vården också. Då var samtliga 20 stycken vaxpapper avklarade. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. För det gjorde ju inte vi kan jag säga. Eller ja, det var kul att göra den på ett sätt. För erans skull. Ja. Men rent smärtomässigt så kunde vi haft stark chili eller fan vad som helst istället. Ja, hade vi valt som du säger stark mat eller liksom vad fan som helst på ren svenska så hade jag tagit det. Mm. Men det här kändes. Så som vi sa i början på videon, alla tummar upp verkligen för det här. Så snälla. Så kommer det verkligen, jag lovar det kommer att bli. Vi kommer fortsätta med det här konceptet. Tyckte ni att det här var bra så sagt tummar upp. Så kommer det komma hur mycket såna här tokerier som helst framöver. Och ja, nu ska vi köra våran lite schyssta cleaning här så att vi får väck det här jävla kletet som har satt sig på. Men det tänker jag, det behöver inte ni sitta och titta på så det gör vi bakom när kameran är avstängd. Ja, och dessutom blir det fler än en sån här kan jag säga, bakom kameran också för att lindra det här. Skål. Skål. Du, det här var välbehövligt då. Ja, välbehövligt. Men som sagt, tack så mycket för att ni tittade. Tack, tummar upp på det här. Så syns vi imorgon. För att då kommer upp, då var det lördag, ölen. Och fram till dess får ni ha en riktigt god fredag. Absolut. Så hörs vi. Ha det gött. Hej. Ciao.